Jämtland är ju inte bara ett landskap och ett län, utan det är ju också en republik där presidenten heter Evert Ljusberg, även kallad Storsjöodjuret. Den bildades 1963 i republiken av Yngve Gamlin, som var en sorts kulturmångsysslare och någon sorts geni. Med Evert Ljusberg som president har republiken bland annat infört Jamtelagen och befrielserörelsen JRA. Det är naturligtvis på skämt, tror jag. Hoppas jag. Eller tänk om det är så att jämtarna på allvar tänker invadera resten av Sverige. Tur då att de inte kommer längre på snöskotarna när de kommer söderut. Alltså det är ju alldeles sjukt vackert här, så man förstår ju verkligen jämtarnas stolthet. Jag menar, alla de här skogarna och fjällen och så har de ju själva byggt, så det är klart att de ska sträcka lite extra på sig. Oj, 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 vilken jättestor kotte! Jag skojar naturligtvis lite, och det gör väl också jämtarna. Republiken Jämtland är väl något av en ploj. Även om det i botten finns en djupt känd känsla av att vara ignorerade av de höga herrarna i Stockholm. Och så är det väl också. Det är väl ingen som ser jämtarnas behov. Priset bara stiger på socker och gäst. Och nu får Evert Ljusberg inte ens längre göra, har du hört den förut.